Hallå Hampus. Hallå. Nu var det länge sedan vi hade en tävling. Jag är liksom sugen på att lotta ut någonting. Den här, du vet, spännande. Inte sugen på att vinna då, utan du vill... Nej, bara lotta ut. Ja. Det är det roligare att ge. Ja, så är det. Ja. Det är så, dagens tema. Ja, har du något? Jag ska se om jag hittar något. Ja. Kan vi se. Nu ska vi se, nu har vi tunga grejer här. Yeah. Oj! Den! Jättehäftig. Snackar vi tung kunskap? Jajamän! Det här är en cyklidbok från Albert Konings. Han är ju en sån superduper Malawi-fantast. Har skrivit massa arter och håller på nere och dyker i Malawi-sjön. Det här är faktiskt en bok, en begagnad bok i väldigt gott skick. Jag bläddrar lite så att man ser vad det är för någonting. Som jag har fått donerad av en herre som heter Anders Jonsson från Söderköping. Han var snäll nog på eget initiativ och tyckte att andra skulle få ta del av en bra cyklidbok. Så den kommer vi locka ut. Jag tänkte så här att som vanligt i kommentarsfältet på Facebook till det här klippet så får man lägga upp en akvarierelaterad bild. Måste det vara akvarierelaterad? Jag är gudstolt över min altan. Ja, om du har ett akvarium på altanen. Ja, jag kan slita ut det. Ja, då är det helt långt, det är okej, liksom. En akvarierelaterad bild, spelar ingen roll vad det är för något relaterat. Får gärna vara Malawi om man håller på med det. Och så kör vi en utlottning till nästa gång. Så bläddrar vi igenom bilderna och så får vi se hur det blir. Så en superduperbra bok, på engelska är den. Ja. Kan man inte engelska kan man titta på bilderna. Man kan lära sig. Ja. Ja. Men också är det massa fina bilder. Sen så ska jag också ta upp det att jag har fått in astaxantin, äntligen, jättemycket. Så det här kommer packas upp i småpåsar, vakuumpackat. Så det finns inte tillgängligt än att köpa, men det kommer finnas, för det vet jag att det är en hel del som har frågat efter. Så det var gött, och äntligen få in det. Vad är det här, någon hjärtstartare då? Ja, det här är också en ny produkt, en supertyst, superliten luftpump. Den är ganska svag. Men den är knäpptyst, och det vet alla som håller på med luftpumpar att de brukar låta väldigt mycket. Hur vet man när den är trasig då? Det vet man inte. Ja, det slutar bubbla. Ja. Så att, ja, det var det. Ta en fisk. Det är så här att jag behöver lite hjälp att bli av med fisk. Så småningom så kommer jag behöva stänga ner lite kvar här för att få in lite nytt. Men det kommer vi till längre fram. Jag kommer börja med lite rea. Här i har det kommit in massa nya Protomelas taniatus, även känd som hindering. Det är de här som är blåa över huvudet och så har de lite orange-rött på kroppen. De är nyinkomna, stora och fina hannar och en himla massa honor. Och sen så går det en hel del annat här i. Stora fina venustus. Ja, lite allt möjligt. Alla fiskar i det här karet kommer jag köra 50% rabatt på. Och det här är ju stora Malawi-cyklider till stora akvarier. Och det kommer jag köra ett tag framöver, så det gäller alltså inte bara i helgen, utan det gäller på obestämd tid framåt. Och så ska vi kika i ett till kar med lite mellanstor Malawi som jag också fick in. Det är de här som heter Scanichromis fryeri. De här blåa. Där fick jag in en himla massa honor. Honorna är de som är lite gråare. Där har jag också ett stående extrapris. En hanne och tre honor för 349. I vanliga fall så kostar de styck 225. Så 349 för en hanne och tre honor. Det kommer också komma in lite fler av dessa så småningom. Ska vi kolla på ett till kar med både Malawi-cyklider och en annan typ av cyklid som heter Oreochromis mosambicus. Så här går det två arter. Oreochromis mosambicus, det är de som är lite svartmörka där. Har vi en fin hanne som färgar lite grann. Och så går det nyinkomna Protomelas kirki. Den är ganska lik Hinderi som vi kollade upp förut, men den här blir mer silverblå på kroppen. Samma sak gäller här, alla fiskar i detta karet, 50% rabatt, så det är halva priset. Och det kör vi så länge, ja,
obestämd tid. Ska vi kolla på lite Tanganyika? Så har det kommit in en ny art för mig. Det är de här små, eller små och små, de var ganska bra storlek egentligen. Det är en Lampologus-art som heter Lampologus meli. Den är ganska lik en som heter, vad heter den nu? Polengeri heter den, Polengeri. Men det här ska vara en som heter Lampologus meli. Finns ett litet antal. Vi kollar på ett extra pris på de som är här nere. Det är en fisk som heter Calochromis pleurospilus ifrån Utinta. Och jag vet att jag såg en jättefin hanne. Där har vi en hanne som har börjat färga lite grann nu. I vanliga fall så tar jag 125 kronor styck för dessa. I helgen så kör vi 4 stycken för 300 kronor. Det här är ju en bra fisk om man vill ha som ett litet stim eller som en bottenlevande, nästan som en jordätare i sitt Tanganyika-akvarium. Ska vi kolla på en ny art som har kommit in. Jag har haft dem förr, men det var ganska länge sedan. Och det är de här små, lite knubbiga fiskarna som håller till på botten. Det är en som heter Telmatochromis burgioni. De kan variera en hel del i färg. Vissa är nästan, som du ser här, mörkgråa och vissa är nästan vita. Men hannarna får framförallt med tiden då en liksom puckel längst fram. Nu är de väl inte riktigt så pass stora så att man kan avgöra kön än. Det kan gå om man tittar noga. Men det är en häftig och ganska kaxig liten art. Sen har det kommit in lite nya diskus från ett nytt ställe som jag inte har tagit av förr. Och de är ganska små, men de är pigga och glada. Det är lite blandade sorter. Det är snakeskin, red marbro, red melon, pigeon. Ja, lite blandade sorter. Så det var mest av ett prov för att se lite grann hur de ser ut från denna leverantör. Några var kanske lite tunna, men de är som sagt pigga och glada och äter bra. Ska vi kolla på lite mer färgglada ciklider. Kom in lite nya stora fina Electric Blue Acara. Jag tror jag fick ett 10-tal och de är riktigt stora och fina och det är flera lekpar. Så att här går det att plocka ut ganska tydliga honor och hannar. Det här är alltså en avelsvariant utav Andenocara Pulcher, alltså blåsiklidan. Levandefoder har det kommit. Nu har det hunnit gå en hel del, men det finns fortfarande kvar en del blackworms och en del vita mygg. Här har det kommit lite nya rötter. Riverwood. Men tycker jag att det har riktigt trevliga konturer och sådär. Vi har inte hunnit packa upp den. Ganska blandade storlekar. Vi kikar på lite småfisk som har kommit in. Det är påfyllt med nya kardinalfiskar. Det är ju en liten stimfisk som är väldigt tålig och tål en ganska stor variation av temperaturer. Man kan till och med ha dem utomhus på sommaren. Vi kikar på en snäcka som jag aldrig haft för, som heter White Wizard. Nu är de alldeles nyinsläppta. En del av dem har börjat krypa iväg. Riktigt häftiga, alldeles gråvitt skal. Ganska stora också. Skalet är väl en 2,5-3 cm i diameter. Och där finns ett bra antal. Sen kom det in kampfiskhonor. De här som kallas för Superdelta Dumbo. De kallas också för Big Ears. De var de här stora fenorna som ser ut som öron. Blandade färger, mycket blått och silver och lite rosaktigt. Sen så kom det in nya såna här honungsgurami i vildformen, alltså inte avelsvarianten.
Här har vi en som har börjat färga lite svagt. De blir rödsvarta, framförallt hannarna. Hornerna går lite mer i grått. Men jag vet att det är vissa som föredrar bildformerna över avelsvarianterna. Sen så har vi, här har vi lite nya små gobis. Det är en som heter Tatiundina oscillicauda, alltså påfågelsgobi. Och om jag inte är helt ute och cyklar så går det att urskilja både honor och hannar. Honorna är väldigt mycket rundare om magen och hannarna är betydligt slankare. De har riktigt bra storlek den gången, så de här kan vara väldigt små och taniga när de kommer. Men pigga och fina var de. Ska vi kika på en annan rolig liten fisk som går här nere. Det är en liten pilnäbbsål. De ligger i bakkant där, ser jag. Det här är en som heter Mastasembulus circumcinctus. De blir inte så stora. De blir ungefär en, runt 15 cm som max. Gör sig bra i ganska små akvarier och är fredliga. Nu ska vi kolla här. Vi har kommit in lite begagnade akvarier. Här är ett, jag tror det är 58 liters, med märket Ciano, med tillhörande belysning. Det är väldigt sparsamt använt, så att det ser nästan ut som att det är helt nytt. Men begagnat. 300 kronor för det. Först i kvarn på den. Och ett 222 liters, också begagnat med aluminiumram. Det här är betydligt mer slitet. Jag tittade på silikonet och det håller tätt. Det har stått fyllt fram tills nu. Men silikonet ser ut att behöva sig en liten, ja, man skulle behöva nytt silikon på den. Men där har man även ställning till. Så 250 spänn för akvarium och ställning. Sen ska vi kika, här nere har det kommit in lite stor fisk. Då kan vi börja med att kolla på de här jordätarna. Jag har fått in en stor sveni, det är den som har en stor svart prick på sidan. Alltså Geophagus sveni. Och så kom det ett gäng andra geofagusar som jag inte är helt hundra på vilken art det är, men jag tror det är pindare. Riktigt stora och fina. Och så kom det ett gäng apelsiner som vi kan kalla dem. Det är gula hantelciklider. Fyra stycken fullvuxna. Jättefina. Ska vi titta på lite annat som har kommit in. Ska vi se om vi kan locka fram dem. Det har kommit in nya gabonräkor. Det var också länge sedan jag hade. Det är ju små filterräkor. Kallar man dem. De sitter ju och viftar. Ska vi se, här har vi dem. Här kommer en springande så här. De är alldeles nyinkomna nu, så de är lite både bleka och lite stressade. Oj, full fart på den. Men det finns ett 15-tal här i. Det är alltså en blågrå räka som blir ganska stor. Som sitter och filtrerar vattnet. Då sitter de med sina små händer och så plockar de upp partiklar. Så det finns ett gäng nyinkomna sådana. Sen ska vi kolla på en annan konstig art som jag aldrig har sett förr. Och då behövde jag givetvis köpa in dem. Och det är de här silvriga, långsmala med ett svart streck på kroppen. Det är en barb som heter Osteochilus vandersi. Den kallas för Bony Lipped Barb. Och kroppen blir silvrig, ett svart streck, och så får de en röd mage och röda fenor. De här ska väl bli uppåt en 15-20 cm, så att några av dem är väl runt strax under eller strax över 10 cm. De var riktigt häftiga. Kom in lite nya svenskodlade blå fjärilsciklid, eller den vanliga fjärilscikliden. Både fina honor och hannar i vanlig ordning. Det fick jag in nya hantelciklider. Och jag är inte helt hundra på vilken art detta är. Det kan röra sig om en hybrid. De är svenskodlade. Så att jag håller det lite öppet än så länge. Men de är jättepigga och fina. Och det finns ett bra antal. Sen ska vi köra ett extrapris.
ett riktigt pangpris på Herotilapia multispinosa. Det har jag många utav och det här är ungdjur. Just nu är de väl från 4 cm upp till 6 cm. I vanliga fall så tar jag 69 kronor styck. Nu kör vi 30 kronor styck. Och det kommer jag hålla så länge jag har många inne. Det finns som sagt många. Vill man se hur de ser ut när de blir större så har vi i princip vuxna individer här nere. De är riktigt fina, framförallt när de leker, för då blir den gula färgen ännu mer intensiv. Så 30 kronor styck för de små. Sen fick jag in lite nya svenskodlade fina blå, röd, neon, guppy. Men jag har redan hunnit sälja nästan allihop för att de var riktigt bra storlek och färg. Så jag hoppas att det kommer lite nya till nästa vecka. Men fortfarande så finns det väl en, kan det vara en 5-6 par kvar i alla fall. I samma akvarium så fick jag in vildfångade stora Corydoras splendens. De här hette ju för Broschis splendens. Numera kallas de för Corydoras splendens igen. Stora fina regnbågsfiskar fick jag in. Melanota enia trifasciata. Det var inte jättemånga, men vad kan det vara? Det är en 6-7 stycken. Det var några hannar som håller på att visa upp sig. Riktigt fin regnbågsfisk. Sen kom det ett litet gäng med nya Apistogramma trifasciata. Det är en Apistogramma som blir ljusblå och honan blir gul. Jag blev på att missa de nya glasmalarna. Påfyllt med en himla massa glasmalar. Ska se om vi kan se dem här. Jag får nästan flytta på belysningen. Det är också en häftig mal. En stimfisk som ser ut som ett simmande skelett. Det är en snäll och fredlig fisk, men man ska gärna ha 4 stycken eller fler. Fick även in ett litet parti med stora torpedbarber. Jag har små sedan innan. Och nu finns det ett gäng som är strax under 10 cm. De här blir ännu lite större. Uppåt 15 cm kan de bli. Sen kom det in lite nya neontetrar. Det är väl påfyllt. Och nya paradisfiskar. Alltså Macropodus och Percularis Blue. Det är alltså, här ser vi en. Det är alltså en blå makropod. Och det här är små nyinkomna. Och jag har några sedan innan stora fina hannar. Så nu hoppas jag att jag har både honor och hannar. Även nya fina silverhajar. Det är ju en barb som blir ganska stor. Ska kunna bli uppåt 30-40 cm och gillar att vara i grupp. Så 4 stycken eller fler, då får man ha ett stort akvarium när de väl börjar bli stora. Det glömde jag förra veckan. Det kom in nya små vändmalar. Det är alltså en synodontisart. Som, det är de här som simmar i stort sett upp och ner. De simmar liksom längs med alla ytor, så de ibland ser man dem helt och hållet upp och ner. Riktigt häftig liten mal. Ska se, här fick också en fisk som jag glömde av förra veckan. Där inne står det en liten palettcyklid som heter Pelvica chromis Nigerian Red. Nu stack den bara för det. Då har vi en till, det är en liten hona vi ser där. Kommer ännu fler, det finns både honor och hannar. Men de är lite blyga, där inne står en fin hanne. Det är en jättevacker palettcyklid som blir, som namnet antyder, väldigt röd. Nya garra flavata i mindre storlek. Det kallas för pandagarra. Det är alltså en algätare som inte blir så mycket större än 8-9 cm. Jag har även lite större för den som vill ha det. Sen fick jag in pansarmalare som skulle ha varit Corydoras equus. Det visste jag väl egentligen att det inte skulle vara.
Men jag misstänker att det här är alldeles vanliga Aneus, alltså metallpansarval. De var fina ändå. När vi ändå sitter här så kan vi slänga ett snabbt öga på den här palettcykliden vi hade med förra veckan. För nu är de framme och de har börjat färga lite smått. Här ser vi att de börjar bli riktigt gula. Kolla. Här har vi både hona och hanne. Det här var alltså Pelvic Chromis ifrån Dehane var ursprungsfångsplatsen. Aldrig sett förr. Det var kul att se dem färga nu. Sen fick jag in svenskodlade Supernugil SP Red Neon. Riktigt vacker liten fisk. Ögat lyser i blått. Och kroppen skimrar i både orange och blått. En liten snäll fisk som inte blir mycket större än 2,5 cm ungefär. Sen fick jag in nya Pongi Sweden. Och nu finns det riktigt många fina. Både honor och hannar. De är närproducerade kan vi säga. Och så ska vi avsluta med ett extra pris på en burna. Och då har vi en klassiker. Det är Mangano. Både honan och hannen är blåsvartrandiga. Och i vanliga fall så kostar dessa 95 kronor styck. Hela helgen här nu så kör vi 6 stycken. Alltså 3 honor och 3 hannar för 295. Det är i princip halva priset. Det var det hela för denna veckan. Mer hinner vi inte. Så hoppas att vi ses i helgen och glöm inte att lägga upp en bild i kommentarsfältet så kanske ni kan vinna den boken och så drar vi en utlottning till nästa fredag. Hoppas att vi ses. Ha det gött. Ja. Hej.